Hoppas pausen utnyttjades på bästa möjliga sätt, för vi har massa intressant kvar den här kvällen. Och ja, det var väl en intressant första del, eller vad tycker ni? Så är ni lite sugna nu på andra delen? Ja. Härligt. Han köper popcorn, det är bra. Någon mer som vill berätta något när vi ändå håller på? Vad gör du imorgon? Det är så här att en förening som Det Fria Sverige kan bara existera tack vare medlemmars ideella arbetskraft. Tack vare människor som tar utav sin dyrbara tid och sina resurser och investerar det i föreningen för att nå föreningens ideella högt ställda mål. Och det finns många som har varit med och bidragit, inte minst till det här huset, både ekonomiskt eller varit här och arbetat. Det har varit hundratals personer som har hjälpt till på det sättet. Men idag vill jag passa på att rikta ett extra stort tack, och det tycker jag ni alla ska göra, till de fantastiska människor som har varit här igår, är här idag, kommer vara här imorgon och se till att vi har mat, att vi har dryck, att det är städat och fint på toaletterna. Så ge en varm applåd till alla som har hjälpt till och gjort det här möjligt. Och du som redan är medlem i föreningen och känner att du inte gör tillräckligt, du har helt rätt. Så nästa gång är det du som står här och hjälper till och får motta en applåd. Det hoppas jag. Nästa person upp på scenen har också setts på den här scenen förut. Han har setts på många scener och anstalter. Det brukar ofta vara direkt från scen till anstalt ibland. Och vi får se, det här filmas ju. Det är inte direkt sen. Vi får se hur mycket vi måste klippa för att vi ska få behålla honom ett tag till. Man vet aldrig. Ge ett riktigt varmt välkomnande till Björn Björkqvist. Say I'm pretty fly for a white guy. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, cinco, seis. Jag har hört den låten. Jo, det är så här att jag blev tillfrågad, eller jag blev inte tillfrågad, utan det var Magnus kom en dag och sa att vi ska ha en konferens. Kul, kul, sa jag. Och du ska tala. Jajamän, sa jag. Klart jag ska. Sen har jag gått och skjutit på det här och tänkt att ja, så bråttom är det ju inte. Jag skriver det här en annan dag. Så igår så skrev jag ihop det. För jag har också haft lite så här att i vanliga fall då är det så här, det är Magnus och sådana jag tävlar med. Och det kan jag improvisera och ändå liksom ligga på topp så här. Men så har jag känt att med de här talarna, det är lite lurigt så här, så att då tänkte jag att jag skriver ner ett tal. Det är första gången på 25 år jag står med ett papper framför mig där det står ordagrant vad jag ska säga. Och det är kusligt, det är obehagligt. Så att jag får se om jag kommer följa det här pappret. Jag har tänkt, för att det är också ett sätt att slippa hamna i fängelse, att jag har skrivit ner i förväg och så håller mig till det. För då har jag ju tagit bort det som jag ville hetsa. Vi får se hur det går. Och då har jag skrivit så här, och nu citerar jag mig själv, för att det är jag som har skrivit det här tidigare. Frihet är ett knepigt ord, vilket vi har kommit fram till här idag, och vi är ganska överens om det. Historiskt sett så har man ofta ställt ordet frihet i motsatsförhållande till slaveri. Men då slaveri idag inte är så populärt, så har man försökt hitta nya betydelser då, för att det är ingen mening att ha kvar ett motsatsord till någonting som vi i princip inte har. Och jag har hållit på och letat runt här, och jag såg bland annat, så finns ju Sveriges socialdemokratiska ungdomsförbund. De hade fram till 2017 en tidning som hette Frihet. Det är inte den jag ska prata om. Men de slutade med det, och då kan man tänka att de kanske såg ironin. Liksom att det kanske inte är det tidningen ska heta, men de har istället nu en hemsida som heter Frihet, så att de har ändå behållit namnet. Och det första man ser när man kommer in på SSUs hemsida, det är budskapet, citat, SSU är vår största frihetsrörelse. Med utropstecken och sen slut citat.
Men däremot när man söker då på ordet frihet på SSU:s hemsida så får man nästan inga träffar alls. Det är bara träffar i princip om den här tidningen och hemsidan. Och sen några träffar om Gaza, Västsahara och såna andra besynnerliga platser. Men i princip ingenting om Sverige. Nästan. För en träff blev jag lite så här extra intresserad av. Och det är SSU-ordföranden som den 1 maj 2015 höll ett tal. Och där berättade hon om orättvisor i världen och orättvisor i det svenska samhället. Och hon beskriver terrorism och andra problem som finns. Problemen, säger hon, heter fattigdom, profitjakt och ojämlikhet. Och det är då apropå flera terrordåd som ägt rum. Och då berättar hon att SSUs svar på de här samhällsproblemen är alltid mer frihet. Och frihet för SSU, det är öppna gränser. För dem så är frihet samma sak som öppenhet. Och öppenhet, ja, det betyder alltid öppna gränser. Men inte bara SSU som ropar efter den här friheten. I Sydafrika så ropade ANC efter frihet på samma sätt som deras kollegor som leddes av Mugabe gjorde i Rhodesia. Båda länderna fick sin frihet och idag är det fattigdom, våld, terror och politiskt förtryck som gäller. Och det är större än någonsin för både svarta och vita. Den friheten kämpade de för. I arabiska länder så har vi sett hur muslimer har blickat bort mot västvärlden och tittat på ofta socialistiska rörelser och tänkt att men kan de göra revolution, då kan väl vi. Så man har efter västmönster försökt göra revolutioner och somliga har lyckats. Och resultatet har som regel ändå blivit något helt annat. Det har inte blivit samma sak, och absolut inte det man har pratat om, inte det man har sagt att man vill ha, utan det har blivit förtryck för hela slanten, kan man säga. När slaveriet avvecklades i USA, då fick slavarna ett eget land. Ett land som till och med till namnet andas frihet, Liberia. Landet byggdes upp av vita. Man hade USA som förebild, statsskicket, konstitutionen, till och med landets flagga blev mer eller mindre en kopia av USAs. De vita var där och fixade, visade, så här gör ni, ni tar med papperskorgar, jag vet inte, de visade olika grejer. Och sen gav de sig av. De sa, tack för oss, nu sticker vi, här har ni ett land, ta hand om det. Och det gjorde de, efter egen förmåga. För när de vita stack därifrån, då började de här svarta som hade kommit dit att förslava resten av befolkningen, de svarta som redan fanns där. Och slavhandeln tog fart på nytt. Och ekonomin, trots alltså en ganska lukrativ slavhandel, gick inte bra. Alltså det gick väldigt, väldigt dåligt. Omvärlden gjorde vad de kunde. Man stack dit flera gånger, Nationernas förbund och så här. Hallå, hallå, kolla. Det var så här vi sa att ni skulle göra. Ni har ju för fan fått allting serverat. Och de bara, ja men vi gör så här istället. Klyftorna växte, kaoset tilltog. Och än idag så är landet ett av de mer fattiga. De ligger långt, långt ner på listan över BNP. Liberia serverades ett välfungerande system, men det fungerade inte alls. Och det gjorde det inte i Sydafrika heller, eller i Zimbabwe, eller i de här arabländerna som har tittat på Europa och använt oss som modell. Det är som att det inte alltid fungerar. Alltså det som fungerar här fungerar inte på andra håll. Vem kunde ana? Tillbaka till SSU, för det är ju de jag pratar om egentligen. Och det, ordföranden där, det är någon tidigare ordförande. Jag skrev inte upp vad hon hette för jag tyckte det var helt ointressant. Värdelös människa. Hon går på samma linje som så många andra socialdemokrater har gjort. När Sverige utsattes för terrordådet på Drottninggatan för några år sedan så köade politiker för att få synas i media och prata om hur vi ska hantera det här. Och då förklarar man det att vårt land angrips för att de hatar vår frihet och öppenhet. Och sättet som vi ska svara på det här, det är med mer frihet och mer öppenhet. Så vårt svar
blir efter att en muslim har attackerat Sverige. Vårt svar blir att öppna gränserna så att fler muslimer kan komma hit. Det ska nog täppa till truten på terroristerna, va? Men frihet är inte vem som ska få komma till Sverige. Frihet är att vi som svenskar ska kunna röra oss fritt utan risken att hamna i ett terrordåd eller träffas av en förlupen kula för att vi befinner oss på fel plats vid fel tillfälle. Bara det faktum att det för svenskar i Sverige finns både fel plats och fel tillfälle och tyder på att vi inte har någon frihet. Frihet är att kunna gå och handla i svenska butiker. Ta en kopp kaffe på ett svenskt café. Frihet är att risken för att utsättas för brott är så pass liten så att man inte låser dörren när man går hemifrån. Eller att man kan lämna sin telefon på bordet på fiket när man går och handlar en kopp kaffe. Frihet är att kunna röra sig i stadens centrum en lördagskväll. Och inte se några poliser. Och inte för att staten inte har lyckats få ihop poliser, utan för att poliserna inte behövs. Frihet är att förstå vad personalen på äldreboendet säger när man blir gammal. Med andra ord, frihet stavas återvandring. Men så är det ju inte för politikerna. De står och talar sig varma för det öppna samhället. Och samtidigt så blir samhället mer och mer slutet. Det är mer slutet än någonsin. Ju mer öppet det är, ju mer stängt blir det. Vi hade att välja mellan öppna gränser eller ett öppet samhälle. Politikerna talade om ett öppet samhälle, men menade öppna gränser. För några år sedan så kunde man åka en sväng på kvällen och stanna till på en bensinstation och gå in och handla. Nu har vi små luckor där det sitter någon nervös figur och tittar fram så där. Ah, nej, du får inte komma in för att risken är att du tänker råna mig. För behöver inte bussbolagen vägra kontanter för att de var rädda för att busschaufförerna skulle bli rånade. För byggdes inga grindsamhällen i Sverige. I takt med att vi har byggt vårt öppna samhälle så har samhället blivit slutet. Människor låser in sig. Människor vågar inte gå ut. Människor försöker hitta olika lösningar. Man flyttar ifrån sin barndomsbygd för att man inte längre känner sig trygg i det området. Men mångkulturen hinner i fatt dem. Den hinner alltid i fatt. Svenskarna har blivit ett folk på ständig flykt. Flykt undan sin egen valsedel. För när man väl har flyttat ifrån det området som har blivit så som man har röstat för att det ska bli, då fortsätter man rösta för massinvandring. Och snart hinner massinvandringen och mångkulturen i fatt igen dit man har flyttat. Det här beteendet säger ganska mycket och skulle kunna föra diskussionen vidare till hur rimligt det egentligen är med den här representativa demokratin. Men jag tänker inte gå dit just nu. Jag vill bara konstatera att de öppna gränserna skapar ett helt annat samhälle än vi önskar. Det öppna samhället tar ifrån oss vår frihet. Vi håller på och går mot ett multikriminellt samhälle där klaner tar över mer och mer. Och alla fattar det. Alla utom vi svenskar. Vi tittar på medan andra folkgrupper håller på att ta större och större utrymme, skaffar sig makt. På olika sätt. Inte bara inom kriminaliteten utan även inom de som ska bekämpa kriminaliteten. Klanerna hittar in överallt. Medan vi svenskar, vi sitter och tittar. Åh, vad hemskt det är borta i Afghanistan och Somalia. Och vi förfasas över vad som händer där. Folkgrupper som slåss mot varandra. De tar vad de vill ha. De tar för sig. Hur kan de göra så här? Konflikter som ständigt bubblar upp. Och den naturliga reaktionen på det här vore att så här vill inte vi ha det. Vi vill inte ha det så här i Sverige. Men nej. Istället så väljer vi aktivt att ta hit de här människorna som håller på att slåss där borta. Varsågod, här i Sverige, ta för er. Med inbildningen om att när de sätter sin fot här,
då kommer de släppa alla gamla värderingar och beteendemönster. Men det blir inte så. Det finns inga exempel där främmande folk kunnat kopiera våra system framgångsrikt. Förr så fanns heller ingen vilja att göra det överhuvudtaget. Varför skulle de? Men globalismen är imperialistisk och därför ska alla människor i hela världen lära sig att leva som vi gör i väst. Från MENA-länderna så tittar man nu på vårt välstånd. De vill också ha det. De vill också ha välstånd, må bra, ha det gott. Men de vill inte bli lika rotlösa som vi har blivit. De vill inte leva för konsumtion. De vill inte se familjen som någonting som man bara råkar födas i. Slumpmässigt, hur det kan gå. Vilken tur jag haft, jag föddes som svensk. Du hade otur, du blev neger. Hoppsan. De tittar på den moderna homo americanus som vi utgör med förakt. Men de vill ändå ha det vi har byggt. De vill inte släppa sitt sätt att leva på. Men de vill ha det vi har. Och det går inte. Med det sagt. Det finns inga framgångsrika kopior av vita samhällen. Vi har sett Zimbabwe, Sydafrika, Liberia. Det funkar inte i Afrika. Och det kommer inte heller funka i Sverige. Det funkar inte att ta dit vårt system. Och det funkar inte att ta hit de människorna och tänka att här har vi vårt system. Här har det ju funkat. Varsågod. Mm. För nu rasar det svenska samhället. Det är det som pågår just nu. Vi lever mitt i det. Det är ganska spännande tider på så sätt. Alltså det är otur för oss som personer. Men i framtiden kommer man ju titta på bara, vilken häftig tid de levde i. Inte nog med att allt höll på att falla. Förhoppningsvis så vänder vi det också. Allt som har skapats av svenskar i generation efter generation håller man på att krossa. Politiker bråkar om huruvida vi behöver 6 000 eller 10 000 nya poliser. Samtidigt står man och bråkar om, ska vi åka iväg till Afghanistan och hämta 800 tolkar eller 3 000 tolkar? Vad ska vi mäla tolkar till? När blev det viktigt för Sverige att ha massa afghanska tolkar som springer runt här? Och samtidigt då, vi måste ha fler poliser. Hur kommer det sig? Finns det något samband där kanske? Och vi måste höja skatten för att finansiera arbetslösheten. Eller ska vi istället för att höja skatten, ska vi satsa på lättnader för företagare så vi kan finansiera invandringen? Det håller man på att bråka om fram och tillbaka. Men pengarna måste in. Invandringen måste till varje pris prioriteras. Och samhället bara rasar. Det vårt folk har skapat kan inte lämnas över till andra med inbildningen att landet inte kommer att försämras till det sämre. Så jag pratar gärna om ideologier. Jag tycker det är kul. Jag kan stå och bråka om huruvida fascism är ett förträffligt ord att använda. Eller kanske bättre att välja ett annat ord. Men faktum kvarstår. Med ett strävsamt och homogent folk så kan ett land bli framgångsrikt. Även om de styrs av galna ideologier. Sverige är ett hyfsat bra bevis på det. Men ingen kan gå runt och inbilla sig eller försöka lura någon annan att det går att bygga vare sig Per Albin Hanssons socialism eller superliberalism i ett mångkulturellt samhälle. Vi ser nu att ju färre svenskarna blir i procent, desto sämre går det för samhället. Så det enda sättet vi har att nå frihet är att repatriera, skicka tillbaks, ut med packet, kalla det vad ni vill, det ska bort. Vi måste göra om det här landet. Det blir så fånigt, jag hade bara en mening kvar på pappret så jag hoppar an och tack för mig. Tack Björn. Jag tror det bara var två fall av hets mot folkgrupp i det där talet. Så det blir kort tid den här gången. Nästa man upp på scenen är Klaus Bernpaintner som
Många känner igen dels från hans tidigare arbete med Svenska Misesinstitutet och Radio Mises. Och som han berättade tidigare idag driver folkungen.se. Han har också varit en återkommande gäst i många av Radio Svegots poddar. Och det ska bli väldigt intressant att höra hur han ser på det här med frihet. Så en varm applåd för Klaus Bandmeitner. Det är alltid jobbigt när man talar sent, för då har de mesta grejer, sakerna redan sagt. Så jag har fått stöka om lite grann här, och nu är det totalt kaos här, så det blir säkert jättebra här. Jag hade ingen dikt, så jag fick lite panik, så jag var tvungen att slänga in lite citat här. Efter Jalle deklamerade så stämningsfullt. Jag börjar med att citera historiker Will Durant. Han sa: "I min ungdom betonade jag frihet. I mogen ålder betonar jag ordning. Jag har gjort den stora upptäckten att frihet är en produkt av ordning." Och det lite grann representerar min intellektuella resa inom livet också. Jag har varit aktiv i det här Misesinstitutet i över 10 år. Och där har vi två ben så att säga. Det ena är då libertarianismen, frihetsfilosofi. Och det andra är nationalekonomi. Och vi tenderar att vara för fria marknader och sådana saker. Men vi är också de enda som har en intelligent kritik av finanssystemet och andra huvuden på globalismens hydra. Så att i min ungdom så var jag moderat, och sen så blev jag liksom anarkist, och så blev jag lite mer nationalistiskt sinnad. Och under de senaste åren så har jag ägnat en del tid åt att försöka liksom fusionera libertarianism med en typ av nationalism. För jag tror att det är en riktigt kraftfull blandning. Riktigt kraftfull ideologi då. Och lite grann symboliskt för den korsbefruktningen att jag står här idag, att jag fick äran att bli inbjuden då till nationalismens högborg i Sverige. Jag tror att vi kan lära oss en hel del av varandra, för att tittar man på frihetsmänniskor så kan de vara lite, ska vi säga, autistiskt individualistiska. Och ha dålig känsla för det här med liksom kultur och historia och liksom ett sammanhang. Tittar man på nationalister så har de ofta väldigt dålig koll på praktiska saker som nationalekonomi. Det kan låta som en ganska oväsentlig sak, men det gör att man lätt trillar ner i diverse olika socialistiska fällor och sådana saker. Så blandar de här två, då får man en världssyn som är mer realistisk. Saker och ting måste fungera, och saker och ting måste ha ett historiskt och mänskligt sammanhang. Senare tid så har jag dragit ner lite grann på Mises. Jag skriver lite ekonomiartiklar ibland, men jag har också varit med och startat upp det här folkungen.se. Och det här är i stort sett det är lite grann det som jag försökt göra under de senaste åren då, kombinera det frihetliga och sund ekonomi med lokal nationalism, om man säger så. Så det är grundat i mycket svensk historia och även liksom har kristen grund då. Och nu när Magnus här citerade Bibeln, och tänkte jag att jag kan också ta några poänger därifrån. Han har liksom öppnat för det då. Med tanke på den här inledande citatet, att ordning är grunden för frihet. Tittar man på de 10 budorden så är det intressant, därför att de är i sin grund garanten för frihet. Det är begränsningar som skapar ordning, som lägger grund för friheten. Och tar man det första till exempel: du ska inte ha några andra gudar vid sidan av mig. Vad är det budet säger? Det säger: du ska hålla kvar vid din kultur. Du ska inte blanda in andra gudar, andra kulturer. Och
De fick, när det här buden gavs, så fick de uppmaningen att håller ni de här så kommer ni vara fria. Håller ni dem inte så kommer ni bli invaderade, våldtagna, nedslagna. Ni kommer förlora ett land. Det här är ett genomgående tema om man läser i Gamla testamentet. När Nya testamentet väl börjar, ja, då har man redan förlorat sitt land. Då är man ockuperade. Och ett av de svåraste bud de hade att följa, det var just det här, att inte ha andra gudar. De flyttade in i ett land som de tog över, och där skulle de rensa allt. De skulle döda allt, rensa ut alla gamla gudabilder och sånt. Men då kom man in där som, det här var ju fin, en liten gudastaty här. Ja, men det var inte så, det var trevligt med lite blandkultur och mångkultur. Och till slut så var man helt uppblandade och helt förstörda. Så det första budordet är, du ska icke ha mångkultur. Och sen fortsätter den här listan, du ska hedra dina föräldrar. Det vill säga, du ska lyssna på dina föräldrar och dina förfäder och komma ihåg vad de har upplevt och genomgått. Och du ska inte göra samma misstag. Du ska alltså ha respekt för dina förfäder. Och sen ska du givetvis inte dräpa och inte stjäla och alla sådana här saker. Och det sista budordet är det som kanske är minst känt. Du ska inte ha begärelse. Du ska inte gå omkring och vara avundsjuk på andra människor. Och läser man Luthers katekes så förklarar han alla budorden. På det tionde säger han, det här betyder, det här budordet, att du ska inte under sken av lag tillskansa dig någon annans egendom. Det här förbjuder egentligen demokrati och röstande om andras prylar och välfärdsstat och sådana grejer. Så, här är ett exempel på ordning som lägger grund för frihet. Det har talats mycket om vad frihet är och inte är. Alla vill vara fria, tror vi, men det vill vi faktiskt inte. De flesta vill vara trygga. Och alla har sin egen definition. För högern betyder frihet 2% lägre skatt. För vänstern betyder frihet att slippa ta konsekvenserna av sina handlingar. För anarkisten är friheten att slippa övermänniskor. För nationalisten är det att slippa undermänniskor. Men ordet frihet, det är lite grann som demokrati. Det är liksom dubbel plus bra. Det är liksom, ja, IKEA säljer demokratisk design nu för tiden, till exempel. Jag brukar göra så här att jag skiljer på två typer av frihet. Först det som jag kallar för inkluderande frihet. Lite naiv frihet. Den här regeln är att alla får göra vad de vill. Så länge man inte fysiskt skadar någon annan. Betoning på fysiskt. Då spelar det ingen roll vilka människor som bor i samhället. Det spelar ingen roll vad de gör, hur de ser ut, vad de tycker. Så länge man inte skadar sin granne. Det blir inga konflikter. Problemet med den här inkluderande friheten, det är att den drabbar mig psykiskt, mentalt. Om man bygger en bordell bredvid mina barns skola, man säljer knark till dem, alla väljer fritt. Om det går pride-tåg utanför mitt fönster, allt sånt där skapar liksom frustration och dålig stämning. Att möta människor på stan hela dagarna som inte begriper mig på eller vet vad de tänker eller om de ska hugga mig i ryggen. Ja, så länge de kanske inte har gjort någonting. Men de kanske gör det. Jag vet inte hur de tänker. I den här inkluderande friheten så kommer jag inte kunna känna mig fri. Och det är dessutom en fråga om ett sluttande plan. Om man är då fri att tänka, tycka och säga och se ut hur som helst. Det här påverkar också hur samhället utvecklas. Om skolan är fri att predika mångkultur och kulturmarxism till mina barn, så kommer det att påverka dem och i nästa generation hur samhället ser ut. Så den här inkluderande friheten, den är en naiv typ av frihet. Jag har en annan typ av frihet jag brukar tala om som är exkluderande. Eller diskriminerande frihet. Alla som bor på ett ställe, de delar samma grundvärderingar. Och eftersom mina grannar och medmänniskor kommer att bete sig som jag förväntar mig, som jag förstår, som jag vill och så som jag uppför mig, då kommer jag känna mig fri. Även om vi inte är fria och knarka och ha sex med djur och sådana saker, så kommer vi ändå känna oss fria, därför att vi gör det vi vill. Och det är ingen i min omgivning som gör det som inte jag vill.
Den som då inte delar de gemensamma värderingarna här, han är inte fri att bedriva subversiv politik eller aktivism. Han exkluderas, slängs ut ur samhället. Eller som en av våra libertarianska förebilder, Hans Hermann Hoppe, brukar säga, han talar om med tysk brytning fysiskt avlägsnande. Exkluderande frihet, det är ett homogent samhälle, så som europeiska samhällen brukar se ut. Någon har sagt att frihet har under större delen av mänskligheten inneburit att regeras av någon som vill ens bästa. Och det tror jag är kanske en sammanfattning av den här typen av exkluderande frihet. Så frågan är hur man då får ett exkluderande, homogent, fritt samhälle. Och när man väl har det, hur behåller man det? Vi har alla sett hur samhällen utvecklas. De utvecklas ur en tradition, ur en konservativ värld. De går upp, de blir liberala, de växer ekonomiskt och sen börjar socialismen i någon form och sen så går det ut för och sen så är man i biblisk mening blir man invaderad, våldtagen och förlorar sitt land. Hur behåller man det här när man väl har skapat det och vunnit det? Jo, jag tror att det man behöver ha är lokal förankring, lokal politik, småskalighet, tror jag är nyckeln till det här. Tänk, ju fler människor man samlar under ett paraply, desto fler olika typer av värderingar. Om vi samlar alla här inne så har vi ungefär samma värderingar. Utökar vi till hela Elgarås så varierar värderingarna. Utökar vi till Afrika så har vi helt andra värderingar under samma paraply. Så att små samhällen med lokal makt. Vi läser i grundlagen i regeringsformen att Sverige är en... Ja, redan i första paragrafen tror jag det står vi har kommunalt självstyre. Och det är liksom ett spår av det här, men det är egentligen numera bara på pappret. Det finns ingen kommun idag som kan bestämma hur många afghaner de ska ta emot, till exempel. Motsatsen till det här lokala samhället, det är ett samhälle där de politiska besluten fattas på långt avstånd. Globalism, helt enkelt. Så vi har lokalt självstyre i ena änden på spektrat och vi har globalism i den andra. Där beslut fattas i Bryssel, i New York, i Basel och så vidare. Och jag var i en podd här för inte så länge sedan och jag pratade just om det här globalism. Och han, poddvärden, han drog öronen åt sig. Globalism, det enda jag har hört talas om pratar om globalism, det är NMR som använder det istället för att säga judar. Alltså, låt mig då ge en definition av globalism som inte liksom har någonting med någon folkgrupp att göra. Om det är någon folkgrupp som känner sig träffad så är det i så fall inte mitt fel. Globalism är helt enkelt bara att makten flyttas allt längre och längre från individer till större och större institutioner, allt längre och längre bort. Och ju längre bort de politiska besluten kommer, desto mer möjligheter har de att skydda sig med säkerhetspoliser av olika slag. Vi kommer inte åt politiken, vi kan inte skydda oss mot den längre. Det har också sagts att där folket fruktar staten, där råder tyranni, och där staten fruktar folket, där råder frihet. Vi måste få staten att frukta folket. Och ju större den är, desto svårare är det att skrämma den. Exempel på sån här globalism är då, vi talar mycket om det i frihetsrörelsen, centralbanker som bestämmer över våra pengar. Hur mycket pengar som ska, att det ska tryckas pengar, att våra besparingar blir mindre och mindre värda, att vår lön blir mindre och mindre värd. Vi måste jobba hårdare och hårdare. Centralbankerna är ihopbyggda i en global centralbank som styr dem alla. Vi har globalistiska organ som OECD som försöker bestämma globala skattesatser så att ingen ska kunna vara ett lågskattesamhälle. Vi har globalistiska organ som Internationella valutafonden som bestämmer hur hög inflationen ska vara i varje land. Att inget land ska få ha osolidariskt låg inflation. Vi har internationella miljöavtal som säger att alla måste straffa sin industri lika hårt. Migration ska också bestämmas globalt.
WHO ska bestämma över våra, vår sjukvård och våra vacciner och så vidare. När de sitter på den nivån så kan de bestämma i stort sett vad som helst och vi kan inte skydda oss. Ta som exempel Elgarås sockenråd här för 100 år sedan. Man sitter ner, någon har som förslag, vi ska ta emot 50 afghaner. Och sitter man och kliar sig lite i huvudet, okej. Vad ska vi med dem till? Jo, men alltså det är så här humanitär åtgärd. Okej, men vad har vi för nytta av dem? Och vem ska betala för det här? Jo, men det är så alltså Nisse och Putte och Pelle och de ska betala, ni ska betala. Alltså det hade inte flugit på något sätt. Men när sitter folk i Stockholm eller i Bryssel eller i New York och säger att Sverige ska ta emot 100 000 afghaner. Vad har vi att sätta emot? Samma egentligen med folkhemmet som Jeff kommer tala sig varm om här lite om ett tag. Folkhemmet, vi hade i våra socknar ett folkhem där vi tog hand om våra gamla och fattiga. Vi hade släkt, vi hade fattigstugor, vi hade ett kyrkan tog hand om de behövande. Det var självklart att man gjorde. Och sen bygger man ett nationellt folkhem och en välfärdsstat. Då sitter det plötsligt folk i Stockholm och bestämmer vem som ska ha hur mycket pengar och att de inte ska behöva känna någon tacksamhet för det här, för att de har rätt till det, för att de är människor och så vidare. Det blir ett politiskt verktyg istället för medmänsklighet. Värnplikten lika så, som Jeff också kommer att tala sig varm om här om ett tag. Det är självklart att man vill försvara sin hembygd. Varje anständig man lyfter ut vapen och är villig att försvara sin hembygd. Men varför ska jag försvara politikerna i Stockholm? Varför ska jag åka dit och försvara dem så att de hinner sätta upp en exilregering i något annat land och lämna Sverige till sitt öde sen? Gör man det lokalt så är det naturligt. Värnplikten är naturligt lokalt. Välfärden är naturligt lokalt. Och det här folkungen som jag nämnde, som jag har startat upp, vi jobbar i den andan. Vi försöker liksom få människor att tänka liksom lokalt. Och den är uppkallad efter folkungarna, som var en grupp stormän som på medeltiden kämpade mot den tidens globalism. Folkungarna höll till i Uppland, men de hade mycket att göra med den här delen av Sverige också. Det var ju två kungasläkter, Sverkrarna och Erikarna, som kämpade om makten. Och folkungarna, de värnade i Uppland, eller det gamla Svitjod som det hette, sin rätt till självstyre. Sina gamla lagar, sina gamla traditioner. Och de försökte försvara dem mot det som kom från påven och från Europa och andra nymodigheter. Att kungen skulle inte längre väljas av... Magnus citerade Växjötalagen där det står att man hade rätt att välja och vräka kungen. Det var svearnas rätt att välja och vräka kungen, stod det inskrivet i Växjötalagen. Så det här var en rätt de värnade, men istället så kom det nu idéer om att kungen skulle vara, han skulle vara på livstid, han skulle smörjas av påvens män, påven skulle utse vem som skulle leda kyrkan, man skulle ha nya lagar, den katolska kanoniska lagen, samtidigt som de egna gamla traditionerna. Lagen var någonting man liksom värnade, och man hade en idé om att gammal lag var bäst eller äldst, den gällde alltid framför nyare lag. Och nu kom en massa nya lagar. Och som sagt, inte minst hur kungamakten skulle vara utformad. Så de stödde då en gång en Sverkerkung, en gång en Erikkung, och hjälpte till att byta kung när det behövdes helt enkelt. Men i slutändan så blev de alltid svikna. Därför att kungen, som de hade hjälpt till makten, i nästa ögonblick så vände han sig till globalismen och lierade sig med den. Precis som våra politiker gör idag. Ger bort vårt välstånd i coronafonder och alla sådana saker. För att gynna sin egen karriär. Och det här är också historisk mark då för folkungarna. Vi har slagit Elgarås, slagit vid Lena, slagit vid det här Gestillren eller vad det heter, man uttalar det. Och det gick bra under ett tag, men i slutändan så tog då statsbyggaren, globalisten Birger Jarl, över rodret och införde en gemensam landslag som skulle gälla för alla. Han
folkungarna då som ville bevara sin självständighet. Det var naturligtvis hans fiender. Så 1247 så stod slaget vid Sparrsätra, och då har det skrivits så här: år 1247 förlorade Upplands allmoge sin frihet vid Sparrsätra och pålade spannmålsskatt, skeppsvist och flera andra skatter. Jag är själv upplänning, så det här, jag får så här, nackhåren reser sig när jag läser det här. Och slutligen då slaget vid Herrevadsbro, där Birger Jarl lovade folkungarna fri lejd om de lade ner sina vapen. Han fick till och med biskopen att intyga hans ord att de skulle gå fria. Och så fort man lagt ner sina vapen så halshögg han dem helt enkelt. Och han blev fördömd av påven för detta. Fick göra lite bot, och sen fick han ett förlåtelsebrev som gav honom ytterligare 3 månaders förlåtelse för framtida synder. Så han kunde passa på att rensa ut de andra påve otrogna folkungarna. Och därefter var då vägen öppen då för det storsvenska statliga statsbygget och globalismen i Sverige. Birger Jarl bygger Stockholm för att blockera all handel för Svitjod som går genom Mälaren. Han bjuder in tyskar till att härska över Stockholm och svenskarna. Säljer handelsrätter och så vidare och så vidare. Och därifrån har globalismen gått vidare. Vi är med i EU, vi är med i FN, vi är med i alla möjliga sådana här globala organ. Våra egna politiker har noll intresse av att värna vår egen självständighet. Det talas om det ultimata priset. Folkungarna betalar det ultimata priset. Vi behöver förhoppningsvis inte betala det priset, men jag vet aldrig, det kan hända. Men vi kan åtminstone betala ett pris genom att tala, genom att prata om de här sakerna, att riskera vår karriär, vi kan riskera vårt goda rykte bland grannar och vänner genom att tala sanningen. Jag blev väldigt inspirerad av att läsa om dem. Jag tycker att det är, för mig är det väldigt viktigt och motiverande att se på historien och människor som har gått före och försökt. Det gick inte så bra för dem, förhoppningsvis så går det bättre för oss här framöver. Och frihet är det största ting som sökas och så vidare. Frihet är att helt enkelt få styra sig själv. Och för att bevara friheten så behöver man få styra sig själv lokalt. Så vi måste kämpa mot all typ av globalism, vare sig den är statlig eller överstatlig. Och ja, därmed är jag färdig med det jag skulle säga. Det är så härligt. Jag får alltid gå upp till applåder. Det känns som att de är till mig. Så. Ja. Vi har en sista talare för kvällen innan vi går över till nästa panelsamtal då med frågor från er i publiken. Så fundera kring vad ni vill ställa för frågor till våra fantastiska talare. Och gör er redo för kvällens sista tal. Jag tror att vi var många som njöt av att se hur han gjorde slarvsylta av liberaler och sossar i Sveriges riksdag. Idag kämpar han i partiet Alternativ för Sverige. Ge en varm applåd till Jeff Ahl. Och den funkar inte igen. Hallå? Okej, jag får stå nära. Jag är van att ha en sån här finurlig liten fluga när jag talar vanligtvis på torgmöten. Ja, det kommer bli en intressant paneldiskussion sen. Det är väl det här jag sätter fram emot det. Jag tycker att Klaus har mycket bra att säga, men han har väl en del lite logiskt, som jag tycker är logiskt, som inte riktigt hänger ihop. Och vi kommer till det sen då helt enkelt under panelsamtalet. Frihetens pris är alltså dagens ämne. Men för att ens prata om ett pris för någonting måste vi ju definiera också vad är frihet.
Och då som någon sorts representant för en viss typ av nationalism, och jag är inspirerad av det som då kallas för folkhemmet, så anser jag att friheten, det är när det svenska folket, och då hela det svenska folket, inte regionala folkgrupper, utan när hela svenska folket dikterar villkoren och dikterar riktningen i det land, landet går. Vi har uppnått frihet när vi har gjort oss av med globalisterna, när vi har vridit oss ur deras grepp. Då har vi uppnått frihet. Det finns en, jag ska inte stå och citera massa människor här, men det finns ju ett citat som jag brukar använda, det är att enade står vi, söndrade faller vi. Och för att uppnå någon form av gemenskap, en styrka, då måste man hitta det i naturliga kollektiv. Och vad är då de naturliga kollektiven för en nationalist? Ja, om vi börjar längst ner, det är ju familjen. Lojaliteten mot sin familj är såklart central. Lojaliteten mot hembygden är också central. Där har Klaus en poäng. Men lojaliteten till nationen är också central. Och den enda möjligheten om vi ska bekämpa globalisterna. För det är inga små motståndare vi pratar om. Det är allt från stormakter till globala storföretag till multinationella byråkrater. Och om man tror att man ska bekämpa dem från Älgarås, jag vet inte vilken kommun, är det Töreboda? Töreboda kommuns kommunalfullmäktige, då tror man fel. Då söndrar man ett större naturligt kollektiv som har möjlighet och de muskler som krävs för att bekämpa den här motståndaren. Och för att det svenska folket, och även då i förlängningen de nordiska folken, för vi får inte glömma bort den nordiska kontexten, det är en naturlig gemenskap för oss. Det finns en anledning varför tusentals frivilliga åkte över till Finland när regeringarna i övriga nordiska länder svek. Därför att vi har en oerhört stark gemenskap, kulturell, historisk, med mera. Och för att kunna bekämpa globalisterna, för att besegra globalisterna, då krävs det en stark nationalstat där svenskar styr. Det krävs ett etniskt och kulturellt homogent Sverige igen, för att vi ska finna en naturlig gemenskap. De minoritetsgrupper som ska vara de största ska såklart tillhöra våra nordiska brödrafolk och inga andra. Vad bygger då en stark nationalstat? Ja, det är gemenskap. För som nationalist, och det här tror jag alla nationalister oavsett eventuella schatteringar inom nationalismen är överens om, så är nationen en förlängning utav familjen. Och i en sund, välfungerande familj, där ställer man krav på varandra. Det finns en naturlig hierarki. Men man hjälper också varandra i tider av nöd. Plikt och nationell solidaritet, det är det som kommer bygga styrka. Det är det som bygger gemenskap. Du måste arbeta, du måste vara en stark, självständig individ som arbetar för de här naturliga, kollektiva gruppernas väl. Du måste arbeta för din familjs välgång. Du måste arbeta för din nations välgång. Du måste arbeta för de nordiska folkens välgång. Det är våra naturliga gemenskaper. Och individen i sig får ingen som helst meningsfullhet i att bara vara en individ. Människan, det går emot människans natur. Människan är ett flockdjur, det är därför vi har skapat de samhällen vi har gjort. Starka, självständiga individer. Och då ska också vi ha en stat, självklart, som uppmuntrar människor till att vara starka, självständiga individer. Och det är fullt möjligt. Men vi ska också ha en stat som gör att ingen känner sig övergiven i tider av nöd. Ska det vara en klassfråga att få bra sjukvård, så bygger vi ingen gemenskap. Man bygger ingen gemenskap genom att återupprätta ett samhälle där vissa lever i lort trots att man arbetar och gör rätt för sig. Men man bygger heller ingen gemenskap om man överbeskattar innovation. Eller om man överbeskattar framgång.
Allt handlar om sans och balans. Och det var det jag tog upp tidigare här under paneldiskussionen. Jag tycker det är så fruktansvärt löjligt med folk som kallar sig, jag ursäktar inte om någon känner sig träffad. Jag är centerhöger. Jaha, och vad innebär center? Vad innebär höger? Eller jag är centervänster. Jaha, och vad innebär det då? Och därför brukar jag raljant kalla mig högervänster. För jag tycker att det fyller ingen funktion. Det är en linjär förklaringsmodell som inte fyller någon som helst funktion. Tala istället om det som känns naturligt. Är det naturligt att lämna en svensk i rännstenen för att personen i fråga inte hade råd med en tillräckligt bra privat sjukförsäkring? Han hamnade i rännstenen för att han fick cancer och inte hade tillräckligt välbetalt jobb? Svar nej. Är det naturligt att pungslå en framgångsrik företagare på varenda krona personen i fråga har tjänat? Och dessutom hjälpt, vi var inne på bruksorter, hjälpt en ort att stå stadigt på sina egna ben? Nej, självklart inte. Familj, hembygd, nation eller fosterland eller vad man nu vill kalla det. Det är det som bygger styrka. Självständiga, starka individer som arbetar för de här tre kollektiven. Jag vill bara också prata lite grann om en nordisk gemenskap. Vi får ofta höra från politiker som förespråkar att vi ska vara med i EU, att vi ska luta oss mot USA och andra olika typer av globala strukturer. Det kan vara FN och annat. Har vi inte FN så är det kört. Sverige är för litet, vi är för svagt. När vi för fram idén från vårt parti om en nordisk union får vi hela tiden höra, men vi är så små, det går inte. Vi pratar alltså om länder som under flera gånger i historien har då spridit skräck i Europa för att vi är framgångsrika folk. De nordiska folken är framgångsrika, uppfinningsrika folk. Vi har fördelar och nackdelar som alla olika folkgrupper har, men en sak har vi, och det är förmågan att överleva, klara oss och bygga både rikedom och gemenskap. Och det har vi också varit inne på tidigare. De nordiska ländernas BNP, och det här är inte många medvetna om, är lika stort som Rysslands samlade BNP, ungefär. Och sen så finns det ju köpkraft och annat som man ska vara där inne. Men om vi bara pratar BNP som de flesta har någorlunda koll på vad det är. Är man en liten, obetydlig spelare i världen då? Svaret är självklart nej. Och även om våra nordiska grannländer fortfarande skulle hänges åt globalismen, så är Sverige också starkt och kan stå stadigt på egna ben om vi vill. Men att splittra upp nationen i vare sig klass, kön, regioner eller vad det än månde vara, det söndrar, och då kommer vi aldrig att vinna. Vi måste leva i den tid vi lever, och den är nu, och utifrån de premisser som gäller här och nu. Så, vad är då frihetens pris? Ja, i nuläget så är det ju social stigmatisering, och det har nog de flesta av oss i någon form upplevt. Men det är ju ett pris som är värt att betala. Herregud, våra förfäder har dött för att vi ska ha ett eget land. Och det minsta man kan begära av oss här inne då, det är att man tar lite social stigmatisering. Det är knappast någonting som är särskilt betungande om man jämför. Men såklart så finns det också ett yttersta pris att betala. Och det är ju att man måste vara beredd att riskera sitt liv. Och därför till exempel, om vi nu pratar då frihet, så måste man ju förstå att viss auktoritär politik krävs för att vi ska kunna försvara våran frihet, vårt gemensamma arv. Och värnplikt är en självklarhet. Vi kan inte bygga en krigsmakt, en välfungerande krigsmakt, enbart på frivillighet. Det kommer aldrig fungera. Men däremot ska man ha klart för sig att i det samhälle som var Sverige en gång, det folkhem vi hade en gång, så fanns det också ett stort civilsamhälle. Det fanns många saker som inte var bra med folkhemmet. Jag tog upp vissa saker, och det var för att det var Socialdemokraterna som byggde folkhemmet och inte ett renodlat nationalistiskt parti. Men vi har också haft ett civilsamhälle som har fungerat förhållandevis bra, och jag kan gå till krigsmakten, försvarsmakten som det numera heter, där jag själv varit verksam. När vi hade en stor krigsmakt, och när det fortfarande hette krigsmakten, då fanns det också en mängd frivilliga organisationer som kom utav den allmänna värnplikten. Det blev en folkförankring i försvaret. Det gemensamma försvaret av landet
fick en betydelse. Människor som kanske aldrig hade tänkt att engagera sig blev engagerade i det, och det uppstod en mängd frivilliga organisationer vid sidan av. Och vi såg det också, som sagt, under finska vinterkriget, där 10 000 svenska män gick ut i strid för vårt broderfolk, för deras frihet när bolsjevikerna överföll dem. Och likaså kvinnor och andra som ställde upp med olika andra frivilliga organisationer för att stötta vårt nordiska brödrafolk. Så ja, det yttersta priset kan ju såklart vara att vi riskerar vårt liv eller blir av med vårt liv. Men det är ju såklart ett pris som är värt att betala. Därför vi lever alla en kort stund på jorden. Det är inte särskilt långt om man kollar ett historiskt perspektiv. Och att lämna över ett eget land till våra barn och barnbarn måste ju vara det främsta målet. Det är det naturliga målet. Och nationen är en naturlig förlängning av familjen, därför att det är här våra barn växer upp. Jag har sagt det förr och jag tänker säga det igen, att i den svenska fosterjorden vilar benen av våra förfäder. På den svenska fosterjorden trampar våra barn med sina fötter, de som ska ta över Sverige en dag, den dagen vi läggs ner i jorden. Och man måste förstå att arvet förpliktigar. Man måste förstå att vi är en del av en större helhet, av någonting mer än dig själv. Och det är bara om man kan få folk att återgå till den här synen, kalla den religiös eller vad man än vill, men en förståelse att det finns saker som är större än dig som individ. Saker som faktiskt ytterst är värt att offra livet för. Bara då får individen en meningsfull betydelse. Och jag vill också understryka nu, och det ser vi också i den nationella rörelsen, styrkan av att enas bakom gemensamma mål. Vi ser nu en nationell rörelse som jag sa, trots olika schatteringar nu sluter sig samman, man sluter leden. Och vad blir effekten? Vi ser det själva, kulturmarxisterna har inte åsiktsmonopol. Debattörer och partier, vare sig de vill eller inte, blir tvungna att lyssna på oss nationalister. Och om inte det blir en väckarklocka att enighet i naturliga kollektiv är det som krävs för att besegra våran fiende, då vet jag inte vad som krävs. Men det är så vi besegrar våran fiende. Och de här globalisterna håller ju på att förlora. Brexit, en tydlig indikator på att de är på hälarna. De förlorar en folkomröstning som de gjorde allt de kunde för att omkullkasta, men det brittiska folket stod på sig. Till och med sådana som hade röstat för att stanna kvar i EU fick nog och sa till eliten att nu lyssnar ni på folket. Och de vann. Och självklart kan också den nationella rörelsen vinna i Sverige. Frågan är inte om, utan hur och när. Och självklart är vi beredda att betala det yttersta priset. Sverige är svenskarnas land. Norden är nordbornas region i vår del av världen. Sverige åt svenskarna, svenskarna åt Sverige. Tack. Så där, då ska vi få upp det här bordet här och de två andra mikrofonerna. Och så kan vi passa på att välkomna upp de fem andra talarna och tacka Jeff i en gemensam applåd. Ja, nu är det ni som kom på min vänstra sida här. Det... Har ni bytt åsikt också? Ja. Och Jeff har blivit lite mer höger utav det här, märker jag. Så. Vi ska ta frågor från publiken, men först tänker jag, är det någon som vill anmärka på någonting från någon? Ja, det är såklart. Magnus, ja. Mm. Jag tänker bara att säga att det har varit jättekul det här, och jag ser fram emot samtalet nu. Jag är också upplänning i grund och botten från Roslagen. Men jag vill bara påpeka att Västgötaskolan har en hel del att säga om detta. Men i övrigt så hade du rätt. Så att det var bara det. Men jag tror vi tar den diskussionen någon annan gång.
Ja, är det, ni sugna? Någon mer som vill vara elak mot någon eller? Ja, det kan jag vara. Nej, jag vill inte vara elak, utan jag vill ge beröm för någon som sa de magiska orden som jag älskar. Den naturliga reaktionen. Ja. Var det Björn eller var det Klaus? Ja, det var någon i alla fall, och jag tycker det är perfekt. Frihet handlar om rätten att få uttrycka den här naturliga reaktionen, och vår så kallade elit som inte gillar oss och vad vi gör och så. De gör allt för att förstöra den naturliga reaktionen, så tack för de orden. Utmärkt. Ja, är det någon här ute då i publiken som vill ställa... Oj, jag håller på att dö här. Här har vi... dagens första. Ja, jag har en fråga, en ideologisk fråga framförallt till Klaus och Boris. Det är ju väl känt att trotskisterna har ju sadlat om eller inte neokons, och har liksom infiltrerat och fortsatt sin verksamhet. Och som ni vet, trotskisterna, det var ju allt de allra värst blodigaste, värsta, mest modiska av hela jävla vänstern. Värsta tänkbara. Men det som har gemensamt de här neokonser, de här trotskisterna, det var ju att de var ju fullständigt totalitärt intoleranta. Så på så sätt hade de ju visst gemensamt. Men det som kanske är mindre känt och som är lite mer chockerande är när man hör att det finns en hel del av trotskister som blev libertarianer. Och det är ju rätt chockerande, tycker jag. Och ännu mer chockerande blir när man hör att en sån som Boris har förflutit lite grann som i den trotskistiska världen. Så kan ni två hjälpa mig att reda ut hur i helvete vi kan ha en sån koppling från trotskisterna? Ja, men det, jag har ju varit... Är den på? Ja. Ja. Jag har ju varit både trotskist och maoist. Så liksom, dubbel plus eller inte. Men då ska man komma... För det första... så är det ju så att den svenska maoismen är ju lite intressant, va? Det är därför att en lång period när jag var verksam där så strävade man efter att bli folkligt förankrade. Vi hade en oerhört stark känsla för svensk tradition och nation. Man går tillbaka och tittar på vad som skrevs och gjordes då. Man skulle verkligen vara en svensk rörelse i alla meningar. Folk började till och med dansa folkdans. Det låg inte för mig, men det fanns starka nationella strömningar i den svenska maoismen. Och man pläderade faktiskt också för det här som Jeff var inne på. Alltså ett nordiskt försvarsförbund, nordiska unioner. Tillsammans skulle man värna sig mycket bättre. Men det beror på att maoismen i Sverige då var extremt antisovjetisk. Och man såg Sovjet som ett aktivt hot mot det svenska oberoendet. Så trotskismen är en liten knepigare sak, därför att det är lite fascinerande det här med att väldigt många blev neokons i framförallt USA. Men det var ju för att man har samma grundsyn, att världen ska frälsas för en uppfattning. Och det gick inte att frälsa världen för kommunismen, då tar vi och frälsen för amerikansk demokrati istället. En speciell personlighetstyp, jag tror att det är så enkelt. Och problemet vi har idag i Sverige och i västvärlden, det är ju att väldigt många förstår, alltså det sägs så väldigt mycket om vänsterinfiltration och kulturmarxism och sådär, men man måste vara precis och konkret. Och tittar man på USA och tittar man på Sverige väldigt mycket, så är det ju resterna av de gamla maoistpartiernas kader och ledning som har infiltrerat statsapparaten i verklig mening. Alltså skrapa på folk där på tv, på tidningar och även i riksdagen och som minister, så du hittar väldigt ofta en gammal maoist. Och där är man väldigt oprecis. Och det vi ser idag i Sverige, när man till exempel släpper ut BLM på gatorna, när folk ska be om ursäkt och sådana saker, Det är ju de gamla maoistiska formlerna för hur livet ska levas. Självkritik, underkastelse, en dålig människa, en borgerlig syndare. Så att där finns det mycket kvar att göra och gräva upp helt enkelt. Men det här visar också
den svenska statens styrka. Och det kommer ofta bort när vi pratar här, att vi pratar om staten. Jag försökte få fram att staten är ju en levande organism i sin egen kraft. Den växer, och det är inte så mycket fråga om att maoisterna smög sig in bakvägen. Utan den svenska staten hade ju nytta av människor som sa det maoisterna sa. Därför öppnades portarna och man sög in dem. Trotskisterna lever kvar liksom som en liten beläst sekt i olika källare. Så att, i Sverige i alla fall, här utgör de ingen fara. Klaus, vad har du att säga till ditt försvar? Nej, jag vet inte vad jag ska säga till mitt försvar faktiskt. Nej, men... Har du märkt av många trotskister bland? Nej, jag har inte det. Men jag vet inte, det är en människotyp som tenderar att liksom nästla sig in i saker och ting och förvränga och förvrida, som tar sig in i diverse partier och rörelser av olika slag. Så att, det är inte konstigt att de tar sig in även i frihetsrörelsen och försöker vrida till begreppen där. Är det någon annan än Jeff? Nu är det väldigt rundgång här. Hallå? Ja. Hallå. En intressant sak som jag inte har det specifikt med här, det är ändå att de här gamla Stasi-arkiven, att det inte framgick vilka det var som hade jobbat åt Östtyskland också. Hur många idag i ledande positioner i det svenska samhället har arbetat aktivt åt utländsk makt, och i det här fallet då bolsjevikernas ideologiska efterträdare. Det är ju en sak som är ganska märklig, att varför avslöjas inte ett sånt arkiv? Varför ska det hemlighållas från det svenska folket? Bara en fundering som kom upp i huvudet här, som inte kanske direkt. Precis. Nu står Magnus och tar en selfie. Han har ju blivit Instagramstjärna numera, alltså det. Snart betalt reklamsamarbete med någon så här kreditinstitut. Ja, nästa fråga. Här har vi... Ska vi se, får du mikrofon? Jag tänkte ställa en fråga direkt till Jeff. Och det är det att, kommer Alternativ för Sverige ta emot partistödet? Hallå, funkar aldrig den här? Ja, det kommer vi göra. Kan man säga nej till det? Det kan man väl säkerligen göra genom att skänka det till något annat. Ja, just det. Men, DFS har ett konto om du vill. Ja, jo. Nej, men jag ser ingen... Alltså, allt beror ju på hur man använder saker och ting. Men med den ledningen vi har nu så ser jag inga problem. Därför att de som sitter i ledningen har ju aktivt avsagt sig möjligheterna till en politisk skön karriär. Jag hade kunnat sitta kvar med enkelhet i riksdagen. Jag vet exakt vad jag hade behövt säga och göra, vilka jag hade behövt smöra för inom SD om jag hade velat haft det enkla livet. Och det vet Gustav också. Och att vi inte skulle ta emot de där pengarna, det håller jag för väldigt otroligt. Utan vi kommer i sådana fall använda pengarna för att få politisk genomslag för våra frågor. Det kommer vara exakt de kraven som ställs nästa gång. Alltså, saken är ju så här att när det gäller partistödet så är inte det villkorat på samma sätt som pressstöd heller. Pressstöd, då måste man ju ställa upp på vissa demokratiska grundvärderingar. Man måste ställa upp på det pressetiska systemet som det sitter ett gäng höjda journalister och hittar på tillsammans. Partistödet räcker ju att komma in, så att det är ju inte så att de behöver anpassa sig. Står jag här och försvarar dig? Den breda mitten blev genast mycket bredare. Björn, vad menar du? Förra gången var man tvungen att anpassa sig för att få stödet. Men den här gången behöver man inte göra det. Va? Det är två olika stöd. Partistöd och pressstöd är olika saker. Det är olika saker. Ja, däremot för att svara på frågan i en bredare mening, så vill vi avskaffa pressstödet. Därför att det stora problemet med svenska politiska partier är ju att man inte längre är beroende av folkrörelser. Och det är därför jag är glad att vi har en växande och allt bredare nationell folkrörelse. Och det förhoppningen är ju att ett nationalistiskt parti är beroende av den folkrörelsen. Och då har också människor, och då pratar vi civilsamhälle,
som är mer organiskt naturligt, det kan vara lokalt förankrat, det kan vara nationellt förankrat, kan ju då också ställa krav på de partierna. Det blir en helt annan sak, det blir medlemsbaserat och man blir beroende av andra krafter än bara partiet och lojalitet med en politisk elit nere i Stockholm. Ja, nästa fråga, räck upp en hand. Vi tar här fram VIP-bordet, vet du. Nu kommer ett dalmål, så det blir trevligt. Hallå. Jag är en fanatisk poddlyssnare, har varit många år. Och jag kan känna en viss förändring inom libertarianismen. Och det ni pratar om där också, mera nationalism. Håller du på att växa fram någon typ av splittring inom libertarianismen? För er som går mera åt det nationella hållet, eller de här som mera för att all frihet är bra så länge det inte skadar psykiskt någon annan och så vidare. Ja, splittring och splittring, det har väl alltid funnits. Det finns ju lite olika frågor som libertarianer är splittrade inom. Så att, men jag tror väl ändå att jag tycker mig se i den svenska libertarianismen att det är fler och fler som i takt med att verkligheten kommer i kapp lite grann, att man blir mer lite nationalist, fosterländsk sinnad. Ja, och jag... Ja, precis. Och jag vet inte om jag kanske kan beskyllas lite grann för det också, för jag har ju drivit på, personligen har jag drivit på den utvecklingen lite grann också. Försökt få till det, varit med diverse poddar man inte får vara med i som gäst och såna här saker. Så att jag har försökt brygga över det där, så att kanske i någon mån att mina små blygsamma ansträngningar har gett lite resultat åt det hållet. Men vi hade ju i Misinstitutet lite grann en splittring också, där vissa tyckte att vi var för hemska så att de var tvungna att göra lite andra. Ja, ta sig ett annat ställe. Jag tycker att vi också kan konstatera att det går åt två håll. Jag har lite insikt i den nationella oppositionen, och den har utan tvekan tagit till sig en hel del, vilket man gör när man lyssnar på varandra såklart, från libertarianer. Det har också väckt många stora frågor och intressanta diskussioner som vem fan ska bygga vägarna och liknande. Men jag tror att det är en tredje position som stärks upp ordentligt, och jag tror att vi har väldigt mycket att... För jag menar, det socialistiska arvet inom nationalismen har ju funnits väldigt länge, hur man än vrider och vänder på det. Och det är bra att vi får in lite annat och sådär. För att det man också ser att det börjar komma tillbaka till något som vi någon gång var vid. Vi pratade en svensk nationalism. En svensk nationalism innan socialdemokratin fanns ju. Och den byggde på sådana saker som till exempel rotarna vad det gällde hur man tog hand om fattigjonen, som fick vandra mellan gård till gård till gård till gård, och en massa andra lokala och sådana initiativ. Så att det vi ser tycker jag är på rätt väg, absolut. Och det är kul, och det är kul att se den här nästan en nydaning, så att vi får fortsätta på den vägen, och då är de här samtalen verkligen bra. Men jag skulle också vilja ta tillfället akt att fråga på Jeff Ahls vägnar och mina egna till Klaus. För det är en poäng som du gör, Jeff, och som jag också har svårt. Alltså, jag gillar tanken på Algarås och de övriga småkommunerna och allting. Men i en värld av imperier, Ryssland, USA, EU, de stora imperierna, hur ska en nation, alltså hur ska det lilla småskaliga som är ändå det jag också vill kunna hävda sig och bestå när vi har den ryska björnen som granne eller ett aggressivt Kina som växer? Det är en fråga jag har där. Ja, men det kan man ju börja med att ställa sig frågan, varför invaderar den ryska björnen inte Sverige idag? Det är inte så att vi har någonting att sätta emot direkt. Det måste finnas någonting annat som gör att de inte är intresserade av att invadera Sverige just nu. Men sen är det också så att min utopi är politiskt oberoende socknar i Sverige. De 3000 som vi hade nästan, nu har vi färre än 300 kommuner. Då var politiken nära. Var det problem med
sockenrådet, borgmästaren, så gick man dit och hälsade på honom. Man visste var hans brevlåda bodde, så att säga. Sen så talade man lite allvar med honom. Men även om socknar skulle vara i min utopi politiskt oberoende, självständiga. För det första så är det ingen som säger att varje socken måste ha sin egen tillverkning av mobiltelefoner. Man handlar. För andra är det ingen som säger att Älgarås socken skulle vara militärt självständig och tillräcklig. Självklart samarbetar man med andra i ett försvarsförbund. Jag skulle vilja se Sverige som ett försvarsförbund för socknar. Precis som vi hjälper Finland, deras sak i vår, så självklart Älgarås socken sak, även min, så länge de uppför sig liksom civiliserat. Så att samarbete, givetvis, men det jag pratar om är det politiska styret. Varför ska det sitta folk i Stockholm och bestämma över Älgarås? Vi har ingen nytta av dem. Så Jeff vill tillägga något där. Ja, det fanns massor att säga där, men precis, jag håller absolut inte med. Nej, jag håller med och håller inte med. Det finns, alltså det intressanta tycker jag med libertarianer och socialister och många andra, liksom, det är antingen det ena eller så är det andra. Det behöver inte vara någonting utav det. Utan istället så, jag är inte emot tanken att kommuner eller byar, jag skulle mer än gärna vilja splittra upp Boden i mindre delar, så Sävast fick mer att säga till om till exempel lokalt. Men det finns ingen motsättning i att man har en stark stat där staten ska vara stark för att optimera det som behöver optimeras på den nivån. Eller att socknarna för den delen återuppstår och blir starka i det de ska vara starka. Det beror ju helt på, men om vi då tar det konkreta krigshotet. Ja, det är ju väldigt lätt varför inte Ryssland har invaderat oss. Det är för att vi är USA:s lilla fängelse. Ja, jag tänker inte använda ordet här. Jo. Vi är ett samarbete med andra. Därför blir vi inte invaderade. Jo, det är det som är själva poängen. Vi är i samarbete med andra, vilket gör att vi inte blir invaderade. Men då underordnar vi oss också USA:s vilja. Vi underordnar oss EU:s vilja och vi har sett resultatet därav. Istället så ska man ju då hitta de här naturliga gemenskaperna och på det sättet effektivisera på de nivåerna det behövs. Du kan inte bygga en krigsmakt som är effektiv utifrån någon sorts sockentänk. Det går inte. Det måste byggas nationellt. Fråga Afghanistan. Ja. Hur gjorde de i Afghanistan? Ja, de hade även centraliserat. Men återigen, om vi pratar då, det finns ingen motsättning. Därför mycket av hemvärnet till exempel är ju lokalt förankrat. Många frivilligorganisationer kan också vara lokalt förankrade. Jag är till exempel också inte en motståndare mot att fler svenskar beväpnar sig. Likt USA, att man faktiskt har den viljan att försvara sin hembygd. Vare sig någon säger att du ska göra eller inte. Men att överge vi EU, USA, vilket jag förespråkar att vi ska göra. Vi ska inte vara underordnade dem. Då måste vi också hitta nya sätt att kunna möta eventuella hot. Och det finns tyvärr många inom den nationella rörelsen, eller så är det så kallade påverkansagenter, jag vet inte. Men det är många som, men Ryssland är så snälla, Putin är så snälla. Men snälla någon, han gör det som är bra för Ryssland. Det behöver definitivt inte vara det bästa för oss eller våra nordiska grannländer. Och nu vet jag att jag pratar väldigt länge, men vi måste bygga styrka där vi har en naturlig gemenskap, en naturlig vilja att försvara varandra. Och den naturliga viljan att försvara, den har man nära. Där man har sin familj, sin släkt, sin by och så vidare. Och när du talar om den naturliga nationen, Sverige. Ja, det har kanske blivit så under århundraden av likriktning och liksom Stockholms indoktrinering. Det här är inte alls egentligen en naturlig enhet från början. De här olika delarna av Sverige, de har liksom underkastats och ockuperats. Birger Jarl, Gustav Vasa, Skåne, massa olika delar som med våld har inlämnats i det här bygget. Jag säger inte att vi inte trivs tillsammans med varandra. Men varför måste vi alla styras från ett ställe som inte är liksom... Så att när vi talar om den här nationen så är den vad man kallar en social konstruktion, skulle jag säga. Släppa in Boris här. Vänta, Boris har fått vänta längre, så ska Jeff få svara sen. Jag intar en tredje positionen.
Ja, det blir jag inte. Nej, men alltså jag känner en oerhört sympati för sockenmodellen och det lokala självstyret och att det är på riktigt. Med ett undantag, där måste jag liksom gå över i Jeff Ahls mer parlamentariska position. Men det är inte bara så att Sverige ska ha en stark värnpliktsarmé, man ska ha en starkare professionaliserad armé också. Många fler som har det som jobb. Och dit sänder socknarna liksom sitt manskap helt enkelt för riktig träning. Gärna i 2 år. Alltid i tält. Det praktiska problemet är att vi kan inte jämföra med Vietnam eller Afghanistan. Där är liksom blodshämnd, heder, levande begrepp. Alltså om det är så att folk hade jagat utländska våldtäktsmän på gatorna de senaste 5 åren, stuvat undan dem sen i mördare och tjuv och annat i liksom gruvhål i skogen, då har jag sagt att för fan, det här tar socknarna hand om. Det här är ett folk som försvarar sig. Nu ser inte folket tyvärr ut så. Det är där vi står här. Och då måste det liksom vara rent stalinskt. Nu kommer den gamla hos mig fram. Formas av en järnhand. För det får bli en liksom blågul armén. Men det är det enda jag kan se funka. Jag vet filmen Jägarna. Där gör man så. Man får med lite annat på vägen också. Men jag tycker att en nationell rörelse måste också säga så här att det är inte bara det att vi ska ha en egna starka armén. Vi måste också ha något som Sverige har förlorat. Och det är en egen stark försvarsindustri. En gång i tiden producerade vi allt själva. Det är ju muskler och det ger exportintäkter. Och vi bör ha kärnvapen också. Och då ger sig ingen jävel på oss. Ett trimmat folk med vapen, kärnvapen, egen vi har producerat så mycket som vi kan exportera det. Och då kommer jag in på en sista fråga jag tänkte slänga upp som vi allt för sällan pratar om när vi pratar om hur Sverige ska bli och vad Sverige har förlorat. Det vi inte pratar om och som ställer både libertarianer och andra inför vissa problem, det är ju att Sverige har ju avindustrialiserats. Vi förlorade inte bara krigsmaterielindustrin, vi förlorade 2 stora bilindustrier, 2 stora lastbilstillverkare, entreprenadmaskinerna och så vidare, och så vidare, och så vidare. Och en gång i tiden var Sverige liksom ett extremt exportland, hade fantastiska industriella uppfinningar, allt detta är borta. Och allt det skänktes bort av en globaliserad överhet, eller köptes bort. Och vi kommer inte att få, alltså det är det här som måste återuppväckas. Ibland är vi, även jag, lite för bonderomantiska. Istället för att påminna folk vilket in i helvete starkt industriland Sverige var på 1950, 1960, 1980. På de årtiondena, då liksom härskade Sverige världen. Och det måste jag måla och visa, dit ska vi tillbaka. Och då är frågan för oss och andra, hur kommer vi tillbaka? Ska jag säga, Jeff ville in där. Som vanligt funkar inte. Många bra poänger, men också, jag vet inte om du sa det på halvt på skoj nu eller på allvar, men att svenskar och Sverige skulle vara en social konstruktion, det motsäger sig historiskt. Varför slogs de här ätterna om kontrollen över någonting som man ansåg då var någon form av kollektiv naturlig gemenskap? Det finns ju de som driver EU-tanken, hävdar ju att europeer har vissa då likheter. Och det är ju det här det handlar om. Det är klart att det var mer likheter mellan europeiska folk än med asiatiska folk eller afrikanska folk. Det är ju, man vore ju ganska korkad om man sa tvärtom. Frågan är ju bara då, var någonstans blir det så pass olikt att det inte längre fungerar att samarbeta på inom olika områden. Och det är därför jag säger, jag är inte emot tanken av en decentraliserad makt till viss del inom vissa områden. Där tycker jag har en poäng. Men det är det här libertarianska, vi ska splittra oss i ännu mindre beståndsdelar, var och en för sig själv. Nu raljerar jag lite, ska jag väl tillägga dem. Men alltså det är liksom för vad, man måste också förstå att vissa delar utav samhället behöver man kraftsamla på en högre nivå. Ge mig ett konkret
Ja, vi pratar ju krigsmakten nu. Till exempel då, om du ska köpa in ett dyrt vapensystem och du behöver producera mängder av det, ska det beslutet tas i varje kommun? Ja, men vi vill ha det här PV-robotsystemet och vi vill ha den här automaten. Det blir ju en logistisk mardröm då, till exempel. Ja, försvarsförbund. Ja, men okej, visst. Men det finns ju fortfarande också. Du ska ha en generalstab. Ska vi rösta om den varje år? Det byts ÖB, det byts inriktningar. För att nu helt plötsligt fick de här majoritet. Alltså det finns fördelar och nackdelar med allt. Men sanningen är den också. Och det har bevisats historiskt att värnpliktsarméer, stora statligt organiserade värnpliktsarméer, vinner till sist. Professionella arméer åker på däng. Talibanerna spör ju skiten av i slutändan då. En professionell armé genom uthållighet. Och värnpliktsarméer har generellt vunnit mot dåligt organiserade bondehopar och även då professionella arméer som saknar kvantiteten. Det är ett historiskt faktum. Det måste man förhålla sig till och inte då förhålla sig till en utopi. Och det är därför jag inte vill kalla mig någon annat än nationalist, för jag gillar inte utopier. Det är ingenting att eftersträva, utan man får se verkligheten för vad den är och lära av historien. Jag ska släppa in Magnus Söderman, han står och vinkar. Ja... Jag vill prata om utopiernas vikt. Och jag vill göra det i sammanhanget som Boris tog upp. Du har helt rätt i allt det du sa. Och hur väcker vi det tillbaka? Nästa nummer av Nationalisten handlar om det vita rymdimperiet. Och jag vet att det började som en mem. Och jag vet att Jalle här tycker väl att det inte kanske är det mest spännande. Men det tycker jag. För att det är någonting som väcker inom väldigt många, tror jag. Precis som science fiction-litteraturen under tidigt 1900-tal väckte känslor av att vi ska till månen, vi ska göra ditten och datten. Och Star Trek och liknande ser vi idag hur astronomer och astrologer, och ja, inte astrologer kanske, men folk som jobbar på NASA och allt möjligt, säger jag tittade på Captain Kirk. Och då kände jag att nu jävlar, jag vill göra det här, va. Och jag tänker att vår roll som opposition blir att väcka lusten till... I det här fallet visionen, drömmen, utopin om det vita rymdimperiet. För att om vi någonstans kan börja prata om de här sakerna och våga ta sprången. Ja, då måste vi ju ha mycket annat. Vi måste ha en industri som kan då bygga de här fantastiska maskinerna och så vidare och så vidare. Och jag tror där vikten av visionen definitivt. Att sikta väldigt långt bortom Mars och Jupiter. För att börja återindustrialisera med det som vi har. Vi har fantastiskt just tekniken, datorer och liknande. Jag är inte rätt person att prata om det på det sättet. Men vi ser ju i Sverige att den här innovationen och viljan till det finns fortfarande. Man brukar tala om Spotify som är svenskt och sådär. Tänk att sätta Spotify på Mars i en raket vi skjuter från S-Range. Och allting till ljudet av liksom Darth Vaders andningar om liksom det vita rymdimperiet. Det är en vision som jag vill se. För den tror jag kan göra bland annat det du eftersöker. Klaus, du såg sugen ut på att säga något här. Ja, den är på. Nej. Jag tror att det är vår ljudtekniker som... Nu så. Nu funkar. Diskriminering. Jag måste ta i. Ja. Nej, men det här med industri är väldigt intressant. Och tittar vi historiskt så har ju det sin grund i diverse olika bruksorter. Där man gjorde kanoner och man gjorde tyg och man gjorde alla möjliga grejer, skog och så. Så att det var ju återigen lokala företeelser då, som växte och blev stora internationella företag. Och återigen, du behöver inte särskilt mycket för att industrin ska blomma. Om jag får ta ett litet ekonomiskt resonemang här så är det så att det finns ju en idé om att ett utvecklat samhälle blir ett tjänstesamhälle. Och vi låter alla kineser göra allt liksom det smutsiga industrijobben. Det är helt fel. Det finns ett väldigt intressant land som för övrigt är väldigt litet, påminner om en socken, som heter Liechtenstein. Som är ett av världens mest industrialiserade länder. Jag tror att man tror att det är något sånt här skatteparadisland, men de har en väldigt liten finanssektor. Istället har de en enormt stor industrisektor. Mycket avancerad industri. Och vi skulle kunna ha det i Sverige också. Men vad man har gjort i Sverige när man har byggt välfärdsstaten så ska den finansieras. Det kräver höga skatter.
Vad gör då tillverkande företag? De lämnar. Därför att du kan lika bara tillverka i Kina och så skickar du prylarna hit. Tjänster kan du inte. Du kan inte klippa håret i Kina och exportera frisyren hit. Så att tjänsterna stannar kvar för de kan inte flytta. Skulle de kunna så skulle de göra det också. Industrin och tillverkning flyttar för att de kan. Så att allt man behöver göra, alla som har spelat sådana här spel som Civilization och sånt, där man får liksom skruva lite på olika samhällsparametrar, de vet att man behöver bara justera ner skattesatser och minska krångel, så uppstår företag, speciellt bland så intelligenta människor som nordbor ändå är. Så att man behöver inte trixa speciellt mycket och fundera hur, man behöver bara skapa förutsättningarna så löser folk problemet, så att säga. Och det är det vi ska behöva göra också i Sverige, göra det lätt. Vi ska ta från publiken här igen. Nu har vi ni ju diskuterat frihet i dåtid och nutid. Lite intresserade om närmsta framtiden här, om vi nämner Klaus Schwab och The Great Reset och Fourth Industrial Revolution och pandemin som ett eventuellt verktyg då för att införa detta. Och kanske då framförallt Jeff Ahl, om ni har pratat om det här i AFS. Ja, nu var den igång. Det tog lite tid. Ja, alltså återigen, det är som sagt ingenting vi hymlar om, att det finns ju olika krafter. Alltså globalisterna, och det tycker jag Klaus tog upp också bra, man behöver inte peka ut specifika folkgrupper som vissa gör, utan det är ju olika typer av intresse. Organisationer i dess olika former, allt från byråkratiska organisationer som FN och EU, sen har du multinationella storföretag som inte vill ha konkurrens av nya, innovativa, mindre företag med mera. Och det är klart att de här krafterna utnyttjar ju varje möjlighet de får att stärka sin makt på bekostnad av nationalstaterna, som de vet är det enda faktiska motståndet mot deras globalistiska agenda. Det gör de ju hela tiden vid varje möjlighet de får egentligen. Det är väl det korta svaret utan att specifikt gå in på. Jag kan för lite specifikt om Klaus Schwab. Jag har sett en del saker som han påstås ha sagt eller skrivit, men jag har inte kunnat kolla och källgranska det tillräckligt mycket för att säga att det är han som har gjort det, så därför avstår jag och kommentera specifikt honom. Men säkerligen tillhör han fienden också, ja. Tack. Ska vi ta en sista fråga här? Här sitter någon. Nu blir det skånska, så att tala långsamt, okej? Okay? Ja, yeah. Jag vill spinna vidare på något som Dan pratade om innan, om alternativa medier och problemet som kan finnas med att de har stöd från staten rent ekonomiskt. Och det jag vill fråga er, eftersom ni alla är inblandade i olika medieprojekt, det är, vad har vi för alternativ till dessa medierna? För ser man vilket inflytande som alternativa medier ändå har fått på bara, låt oss säga, 5-6 år jämfört med hur det var förr, så har de ändå blivit en väldigt viktig maktfaktor när det kommer till att få ut information till folket. Så ja, min fråga handlar helt enkelt om, ska vi nöja oss med att vara idealister som på den gamla goda tiden, till exempel när Björn Björkqvist skrev för Den Svenske och sen åkte han på semester i fängelse i 3 månader och så fick vi svårt att uppdatera nyheterna helt plötsligt. Eller ska vi bara försöka suga ut så mycket pressstöd som möjligt och hoppas på att få det professionellt? Eller finns det en alternativ väg att finansiera och få en professionell alternativ media? Vad tror ni om det? Idealismen är alltid grunden, och vi ska vara noggranna med att aldrig släppa fram människor som inte har den idealistiska ådran. Människor som kommer för att, om vi inte så att säga headhuntar människor som vi behöver, utan att de nästlar sig in för att de ser en möjlighet till en karriär, då tror jag vi ska vara lite försiktiga. Åtminstone ska vi alltid se till att det finns ett gammalt garde kvar som vaktar. Men med det sagt, vi får se vilka som är kvar när ruinerna utav det tillbakatagna eller villkorade mediestödet släpps lös över de alternativa medier som nu lever på detta och har enorma utgifter baserade på de miljoner och åter miljoner som har ramlat in över åren. När de måste välja mellan att fullständigt korrumpera sig och skriva precis som staten vill eller förlora mediestödet,
så tror jag att de alternativ som hela tiden har baserats på att bygga en affärsmodell kring kring innehållet, kring individerna, journalisterna, vad som helst, till exempel vi på Sveagot och andra. Jag tror att vi kommer stå kvar eftersom vi inte behöver det stödet, utan vi kan säga fortsatt vad vi vill, medan de som då kräver stödet för att överleva måste anpassa sig. Och jag tror att vi kommer få se den. Så att, nej, jag tror att vi ska fortsätta. Det vi ska göra, det ni ska göra, det är att få fler personer att prenumerera, understödja de alternativa kanalerna som inte är i statens såld. Det är mitt svar. Är det någon som vill tillägga något? Boris? Jag vill, eftersom jag står bredvid en av fascismens förespråkare i Sverige, så vill jag påminna om en väldigt viktig sak som gjorde att den folkliga rörelsen segrade. Det var ju att man var extremt effektiva på att sälja affärsidén fascism till rika människor i Italien. Så man hade ju en fantastisk krigskassa, och där tror jag liksom att jag talade nyss om den extremt svekfulla svenska borgarklassen. Men det finns ju undantag. Jag tror att det är dit man ska gå, låsa in sig i rum med dem, och också, eftersom de ändå är kapitalister, presentera liksom olika nationalistiska projekt som en god affär som vi betalar igen med ränta efteråt. Men där finns det mycket kvar att göra, tror jag. Inget att tillägga här? Björn, du har inte sagt något på väldigt länge. Nej. Då tycker jag att vi tackar alla talare och panelister. Men sitt kvar, vi har en del saker kvar. Men en varm applåd och stort tack för att ni kom hit och gjorde den här kvällen möjlig. Ja. För jag tänkte välkomna upp en annan person här på scenen. Igår hade vi en förhandsvisning av en ny dokumentärfilm från Palestra Media, och dokumentärfilmaren Jonas Nilsson var här igår och berättade om filmen, och han är fortfarande här, så att han kan få först komma upp på scenen, så ger ni en varm applåd för Jonas Nilsson och hans fantastiska arbete. Det var några här som var på förhandsvisningen igår. Var det några stycken? Ja. Och vad tyckte ni? Visst var det en riktigt, riktigt bra dokumentärfilm? Och den kom ju ut sen då i mitten av september, om jag förstått det rätt, och släpps till offentligheten. Vem som helst kommer kunna se den utan att behöva köpa någon DVD eller så. Har jag förstått det rätt? Det stämmer bra. Ja. Prova nu. För den kommer släppas gratis. Ja, vi kommer inte hålla någon upphovsrätt på den alls, utan vi ser gärna att den sprids och vitt och brett som det bara är möjligt. Den kommer kunna gå att ladda ner från vår hemsida och sen sprida till var och vem, och laddas upp av vem som vill ladda upp den. Mm. Och det är som sagt en väldigt, väldigt bra dokumentärfilm, och se till att sprida den och så vidare. Jag vet också, inte nog med att du har lagt ner tusentals timmar, och du och dina kollegor, utan att det också har varit ett väldigt kostsamt projekt som lämnar stora hål i en redan ganska ansträngd budget. Det är så här att Palestra Mediakassan är inte helt olikt. Vi har pratat lite om stat och frihet, och alla ni som bor i Stockholm vet ju att ni betalar ju en vägtull för att åka in innanför tullarna då. Och först var det tänkt att den här tullavgiften ska ju gå till infrastrukturen. Men så är inte fallet, utan det går ju till det stora svarta hålet utav... Ja. Betoning på svarta, är det? Ja. Kort och gott, det går till migrationspolitiken. Och lite samma sak är när man donerar till Palestra Media. Att det går till migrationspolitiken? Det går till granskning utav migrationspolitiken, så det finns en beröringspunkt där. Nej, men man donerar till allt det vi gör, oavsett egentligen liksom vilken riktning man vill ha på det, och sen så ser vi till att leverera allt vi har sagt att vi vill leverera. Och vi hade en ganska fast budget till den här filmen. Vi började ju arbeta med den för 1,5 år sedan. Och budgeten som vi hade fått in medgav ungefär en heltidsarbetstjänst för den på ungefär 3 månader. Och nu är vi här 1,5 år senare. Och det beror på att
helt enkelt att frågeställningen är så pass viktig så jag kände att jag inte kunde göra en rättvisa genom 3 månaders arbete bara. Så det har skett på bekostnad av, för er som har följt kanalen länge vet att vi har haft en kanske en veckoproduktionstakt på 2-3 uppladdningar i veckan, och nu senaste halvåret så kanske vi snittar på en uppdatering var 10:e dag eller varannan vecka. Och det beror på att det här projektet har slukat all tid och alla våra resurser, och våra intäkter och inkomster brukar ligga i paritet med vår uppdateringstakt, vilket har gjort att inkomsten under den här tiden har i princip varit noll och ingenting. Och det enda som har gjort det här projektet möjligt är att jag har sagt till min kära fru att den är snart klar. Du behöver bara betala en hyra till. Sen är vi ombord med uppdateringstakten igen, och hon är nog gladare än någon annan att den här filmen faktiskt är klar nu. Ja, precis. Det är som sagt ett fantastiskt arbete som har lagts ner. Och den här filmaffischen som ni ser här, det fanns ju ett antal sådana till salu. De sålde ju slut väldigt fort. Och vi hade ju den här upphängd på väggen. Det här är då den första, som jag förstår det. Ja, det är den absolut första tryckta affischen som besökarna som kom hit igår möttes utav. Ja, och så jag sa till dig att, för också jag vet hur kostsamt det här har varit. Kan inte du se till att signera den här och sen auktionerar vi ut den helt enkelt? Alltså, för att det här fantastiska jobbet, jag tror inte att vi kommer kunna täcka alla hål i din budget. Men Palestra Media och Jonas förtjänar allt stöd de kan få. Och då kan man dessutom få denna fina filmaffisch signerad av Jonas själv. Så vi börjar då från Svenskarnas hus med att lägga ett bud på 1000 kronor. Och sen tänker jag att vi höjer med 500 åt gången. Och jag hoppas att det finns några här nu som förstår vikten av det här. Så handuppräckning för den som vill vara med då. Så har vi någon som vill bjuda 1500 kronor på den här? Då har vi 2000. Har vi någon på 2500? Här bak har vi 2500. Är det någon på 3000? Kom igen nu. Någon på 3000? Här har vi 3000. Har vi någon på 3500? Du ställer dig upp bara för att du vill filma mig. 3500. Det är en bra slant till ett medieprojekt. Här har vi 3500. Då tycker jag vi hittar någon nu som är beredd att donera 4000 kronor och få den här filmaffischen som är signerad av Jonas. Har vi någon på 4000 kronor? Tänk efter. Kolla i plånboken ordentligt. Om det är någon som har kontanter fortfarande, det vet jag inte. Här har vi 4000 kronor. Stort tack. Har vi någon på 4 500? 4500 kronor. Fråga om jag har frun med, får ni fråga. Snälla. Jag lovar att det här är viktigt. Ja. 4000 kronor, men ingen på 4 500. Jag tycker 4000 är ganska bra också. Ja, det är väldigt givmilt. Och det är den här dokumentären, för er som såg den igår, ni vet att det här kommer bli ett historiskt dokument. Ja, absolut. Det här kommer få genomslag. Sista chansen då, någon på 4 500. Här har vi 4 500 här nere. Så att, är det någon som vill bjuda 5000 kronor och för alltid skriva sig in i historieböckerna? Här har vi 5000 kronor, det är underbart. Har vi någon på 5 500 och får vara med i en annan bok? Fem och ett halvt tusen. Står någon under baren och vinkar kanske? Ja, det var någon som ville ha en öl bara. Då klubb... Ah, här kommer 5 500. Har vi någon på 6000 kronor? 6000 kronor. Då tänker jag... 5 500, är det okej? Okay? 5 500 är helt okej. Okay. Då är den... vänta nu. Då blir det 6000 kronor här bak. Jag är ledsen. Det fortsätter där. Vi är på 6000 kronor. Ser, vi behöver ingen mediestöd. Vi kan bara gå hit och auktionera ut saker. Det är mycket bättre. Har vi någon på 6 500? Här har vi 6 500. Är det också okej? Okay? Helt okej. Okay. Ja. Har vi någon på 7 000? 7 000 kronor! Oj, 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 oj.
Ja. 7 500 då. Jag är inte helt nöjd förrän vi är uppe i 10 nämligen, så jag försöker dra ut på det. Är det någon som bjuder 10 000? 7 500 då. Ja, men då, vad säger man? Första, andra... Tredje. Tredje. Sålt för, vad sa vi nu? 7 500. Var det? 7 000. 7 000 var det. 7 000. Underbart. Ja, du får se till... Du kan ta några 100-lappar av det och kanske bjuda din fru på en god middag som tack. Vi stannar till på premackarna. Stort tack för alla som kom igår och varit med och stöttat filmen. Och så har vi en officiell premiär i Stockholm den 10 september också. Och efter den premiären så lägger vi ut en publik på nätet. Fri att ladda ner. Härligt. En stor applåd för Jonas Nilsson och Palla Estra Media. Ja, det har varit många intressanta samtal och de kommer säkert fortsätta här under kvällen. Kvällen fortsätter som bekant med lite musik härifrån. Och han måste vi också tacka såklart vår hus-DJ nu med DJ Hampus. Så se till nu, beställ någonting gott att dricka, nätverka, prata med varandra, kom hem med många nya telefonnummer i telefonboken, för det är de här nätverken som kommer vara avgörande för att kunna bygga en svensk framtid. Stort tack för att ni kom hit och vi hoppas vi ses här i Svenskarnas hus snart igen. Tack!